Om det är så att man inte kan betala sina skulder så kan det till slut bli så illa att man försätts i konkurs. Och reglerna kring detta finns i konkurslag och förmånsrättslag. Förmånsrätt som vi definierade lite grann i sliden om pantifast egendom, som vi återkommer till lite längre ner här. Det går till på det här sättet att man först och främst som gäldenär måste vara på obestånd, som det heter. Och att vara på obestånd, det är man om man inte kan betala eller vill betala en förfallen skuld, alltså en skuld som har förfallit till betalning. Där alltså det definierade datumet då skulden skulle varit betald har passerats och man ännu inte har betalat. Då är man på obestånd. Och detta tillstånd ska dessutom inte vara av tillfällig karaktär. Så det ska göras en bedömning att betalningsförmåga inte finns framöver heller. Så det görs en prövning av det då. Och vem som prövar detta, ja, det är tingsrätt på begäran utav antingen gäldenären faktiskt som kan ansöka själv om att försättas i konkurs. Eller på begäran av en eller flera borgenärer som ansöker om konkurs då. Vid en konkurs, om detta godkänns då utav tingsrätten, så förlorar gäldenären rätten att bestämma över sin egendom. Det uppstår ett så kallat konkursbo. Konkursboet är en egen juridisk person som bestämmer över egendomen som finns där. Och det är konkursförvaltaren som är utsedd utav tingsrätten som förvaltar konkursboet, som säljer egendomen och till slut också portionerar ut pengarna som försäljningen har inbringat till de olika borgenärerna. Och där kommer då bestämmelserna i förmånsrättslagen in. För en borgenär kan ha förmånsrätt att få betalt framför en annan borgenär. Och för att återkoppla till det här med pant i fast egendom så kan vi säga att pant i fast egendom, då har man, om man är borgenär med pant i fast egendom, då har man en förhållandevis hög förmånsrätt. Därav att bolåneinstituten gärna lånar ut pengar med säkerhet i fast egendom. Och framför allt då, som vi sa, om man dessutom är den borgenär som har lånat ut pengar som ett bottenlån, då har man ju väldigt hög förmånsrätt. Till och med då framför den som har ett topplån. Om förtjänsten vid försäljningen inte räcker för att täcka samtliga skulder så kvarstår faktiskt en fordran från borgenärerna gentemot gäldenären. Förutsatt att gäldenären är en fysisk person. Om gäldenären är en juridisk person så kan man säga att den här fordran, den dör med konkursens slut. Så när konkursen är färdig, när allt är sålt, pengarna är fördelade, då dör också fordran. Förutsatt då att gäldenären i så fall är en juridisk person. Ja, det finns kanske anledning att återkomma till det här med konkurs, absolut, för det finns saker man kan göra för att undvika en konkurs. Och inom andra delar kan man ju då prata om hur gör man för att undvika en konkurs och sådär. Och det är inget vi går in på i den här lektionen, men ett exempel skulle kunna vara att man kommer överens med sina, ett ganska konstruktivt sätt, att man kommer överens med sina borgenärer om en nedsättning utav skulden. Man säger att jag kan inte betala. Och det finns risk att ni faktiskt inte får så mycket pengar alls vid en eventuell konkurs. För det finns inte så mycket egendom. Men jag är beredd på att teckna ett nytt avtal om en skuld. Förutsatt att vi skriver ner delar utav skulden. På så sätt så har ni också möjlighet att kanske få mer betalt än vad ni skulle fått vid en konkurs. Det är sådana här konstruktiva sätt att resonera innan man kommer fram till konkursstadiet. Och så är det ju då upp till borgenärerna att antingen gilla eller inte gilla det här förslaget. Men i det här läget så tycker jag att ni ska fokusera på just bestämmelserna kring konkurs istället. Och vi har nu pratat om låna pengar ganska mycket och det är ett viktigt rättsområde givetvis. Samhällsekonomin skulle inte fungera om det inte vore
tydligt lagreglerat vad det är som gäller på det här området. Hoppas att ni hör av er till mig om ni har fler frågor kring det här med att låna pengar. Ha det gott!